Tjena och goddag, Jürgas heter jag, välkomna till min kanal. Och nu ska vi köra lite Rainbow Six. Det blir en del utav Outbreak, det nya DLC som kommer till Rainbow Six inom kort. Och det här är en limited edition kan man säga. Det är någonting som kommer vara under en kort period. Och det är typ ett co-op-spelläge. Lite likt zombies från COD och ja, lite andra så här zombiespel. Men ni ska få se lite utav det. Och jag ska inte babbla så mycket utan, ja som sagt, ni ska få kolla. Och så hörs vi och syns i nästa video. Och vill ni se alla packs som man kan få, Outbreaks pack. Men det är ett speciellt pack som man kan få under den här Outbreak-perioden som finns. Så ta och skriv en liten kommentar där nere. Jag har en filmvideo där man kan se alla packs om ni är sugna för den. Så kan jag ut den. Men än så länge, ha det så bra så ses vi nästa gång. Hej då! Taking heat signatures. You've got trouble coming your way. Don't leave any of them dead. Worrying about him isn't going to make your friend any less likely to die. Reloading! Blast area! Frag grenade hot! Hostiles neutralized. The crash site is just up ahead. Relax, man. Loading new magazine! Time to push forward! That's everything. Filled up and ready to go. Come to the junker, baby. That's the crash site. Jaeger's inside. Secure him and prep for evac. This is one hell of a way to meet. You okay? I'm fine. He looks okay, thank God. All right. Helo's en route for extraction. Keep Jaeger safe until it gets there. A bullet today. Reloading!
more refill. Do you have what you need? Good work. Stand by for debrief.